Då går ordet till Paula Bjäller, SD. Varsågod. Tack, herr talman. Jag tänkte börja mitt anförande med ett par tillbakablickar till min studietid. När jag gick i första ring på gymnasiet gjorde vi en djupdykning i temat svenskhet och integration. Ett av mina starkaste minnen från detta är när journalisten och författaren Alexandra Pascalido besökte oss för att hålla i ett seminarium med utgångspunkt i sin självbiografi Bortom mammas gata. Jag minns hur det kändes, som om syftet med hela föreläsningen var att sätta oss elever på plats. Jag gick i en skola med bra rykte i ett välbärgat område, långt ifrån det utanförskap Pascalido beskrev som dominerande under sin egen uppväxt. Jag minns också känslan av att klumpas ihop med mina klasskamrater till en enda grupp som förutsattes ha samma erfarenheter och privilegierade bakgrund, samt att detta skulle göra oss oförstående för hur det kan se ut på andra håll i vårt land. I samband med Pascalidos besök hade vi fått i uppgift att läsa hennes bok och att skriva en analys av den Sverigebild som där presenterades. För något år sedan hittade jag min uppsats, och när jag läste den var det främst två saker jag reagerade på. Dels hade jag en ängslig ton i min text, där jag ifrågasatte min rätt att uttala mig om integrationsproblematik, då jag sluppit undan utanförskap och, min polska bakgrund till trots, aldrig betraktat mig och aldrig betraktats som något annat än svensk. Dels kommenterade jag i texten orättvisan i att de ungdomar som hade utländsk bakgrund och identifierade sig med denna, allt som oftast hade föreningar att organisera sig inom, medan en förening som svensk ungdom nog hade fått en rasistisk stämpel och därmed saknades. Det starkaste minnet jag har från integrationstemat är dock när jag läste dåvarande folkpartisten Mauricio Rojas sommarpratsmanus från 2001. Där beskrev han svenskheten på ett enligt mig mycket träffande sätt. Faktum är att jag fortfarande hänvisar till detta med jämna mellanrum. Tack vare sina erfarenheter av att som invandrad försöka förstå sig på livet i Sverige lyckades han fånga delar av den svenska gemenskapen som vi som fötts i landet oftast inte ens reflekterat över. 7 år senare läser jag första terminen på lärarprogrammet vid Uppsala universitet. Under ett lektionspass diskuteras mångfald, kultur och svenskhet. En kurskamrat säger plötsligt: "Men är det inte ett tecken på att något har gått fel när vi måste fråga oss själva om det ens finns en svensk kultur?" Hon har själv utländsk bakgrund och jag kan inte låta bli att tänka på att detta spelar in. Van vid en helt annan syn på nationell identitet och gemenskap reagerar hon på avsaknaden av detta i Sverige. Här ifrågasätts själva existensen av något sammanbindande. Vad spelar då diskussionen om svenskhet för roll när det gäller arbetet med integration? Enligt mig är det mycket enkelt. Ett hållbart välkomnande till vårt land bör innebära ett välkomnande in i vår gemenskap. Alltså mer än möjligheten att leva på samma geografiska plats. Tyvärr har integrationspolitiken, så som den bedrivits under de senaste årtiondena, fokuserat nästan uteslutande på det senare. Så kallade integrationspolitiska projekt och satsningar har handlat om riktade stöd. Likt stöd till den sortens ungdomsorganisationer på etnisk grund som jag kritiserade när jag läste Alexandra Pascalidos bok. Satsningarna har också handlat om subventionerade anställningar, positiv särbehandling och att uppnå mätbara mål, såsom representation och sysselsättningsgrad. För att motverka diskriminering har mycket energi ägnats åt att framhäva kulturella element från utlandet som en del i en ny svenskhet. Målet har inte varit att införliva de som kommit hit i det svenska samhället, utan att förändra den svenska självbilden till att omfamna alla kulturella inslag som yttras inom landets gränser. Men resultatet av detta har inte blivit en större gemenskap, utan ett splittrat och segregerat samhälle. Känslan av samhörighet bygger nämligen på mer än att bo och leva sida vid sida. Att dela referensramar och traditioner, känna till sociala koder och tala samma språk, inte minst. Herr talman, detta är bakgrunden till Sverigedemokraternas omprioriteringar på området integrationspolitik. Vi satsar på en utökad och breddad samhällsorientering i syfte att ge samtliga invånare i Sverige samma grundkunskaper i språk och samhällskunskap. Innehållet i samhällsorienteringen är tänkt att motsvara de kunskapsmål som grundskolan har i dessa ämnen. Men utöver detta drar vi in särskilt riktade satsningar, då det är vår övertygelse att klyftor mellan infödd och invandrad svensk aldrig kan överbryggas genom olik behandling. Tvärtom, aktiv och formell särbehandling kan aldrig leda till något annat än ökade klyftor. Herr talman, vi har på vår bord inte bara integrationsfrågorna utan också strävan efter ett jämställt samhälle.
Och innan jag avslutar vill jag säga några ord även om våra prioriteringar på detta område. Likt arbetet för att komma till rätta med klyftor mellan infödd och invandrad svensk är det vår övertygelse att arbetet med att säkra lika villkor för kvinnor och män måste bygga på lika behandling. Vi vänder oss mot all form av könskvotering och fokuserar på att lösa de problem som drabbar ojämnt snarare än att sträva efter att påverka individuella val. Om män och kvinnor gör olika livsval ser vi inte detta i sig som ett problem. Så länge detta inte medför skillnader i livskvalitet och så länge det är just resultatet av individuella val. Därmed inte sagt att det saknas jämställdhetsproblem. Kvinnodominerade yrken tenderar att ha relativt dåliga arbetsvillkor. Pojkar halkar långt efter i skolan och en av fyra kvinnor känner sig otrygg i det offentliga utrymmet, för att nämna några sådana problem. Då Sverigedemokraternas jämställdhetspolitik fokuserar på att lösa sakproblem sorterar de flesta av våra åtgärder som jämnar ut livsvillkor mellan män och kvinnor under andra utgiftsområden. Ett sådant exempel är satsningar på bättre arbetsvillkor inom den kvinnodominerade offentliga sektorn. Men inom ramen för detta betänkande ryms extra stöd till kvinnojourernas viktiga arbete, fler jourer som specialiserats på att motverka hedersrelaterat våld och förtryck samt extra resurser till Nationellt centrum för kvinnofrid. Avslutningsvis, herr talman, vill jag yrka bifall till Sverigedemokraternas reservation 1. Tack. Tack. På detta anförande har Anneli Karlsson S. begärt replik. Varsågod, Anneli Karlsson. Tack för det, herr talman. SD talar hellre om varför människor kommer till vårt land. Ni talar hellre om att människor inte borde varit här än ni pratar om hur vi formar en lyckad integration. Jag har en konkret fråga. Allt fler i vårt land och i övriga Europa blir riktigt gamla. Själv tycker jag det är fantastiskt att medianåldern ökar. Våra generationer kommer att bli äldre än våra mor- och farföräldrar. Reinfeldts förslag till lösning uppmärksammades väldigt och många gav reaktioner. Ingen kan förvänta sig att människor kan jobba till 75. Det är få förunnat att ha den kraften och hälsan upp i åren. Det finns en annan lösning och det är att öka förvärvsgraden bland exempelvis utrikesfödda. Och då krävs det självfallet en politik, det krävs åtgärder. Det tar idag alldeles för lång tid att komma i jobb när man kommer till vårt land. Därför pratar vi om SFI, därför pratar vi om effektiv etablering, därför pratar vi integration. Men eftersom ni har en annan modell så är min fråga, hur ska ni enligt SDs modell, hur ska vi då ha råd att ta hand om varandra när vi blir gamla? Tack, herr talman. Tack, då går ordet till Paula Bjäller, varsågod. Tack, herr talman. Jag tror för det första att man bör satsa på att bygga ett samhälle där det finns balans och där man inte bygger låter arbetsbördan bygga på att det blir fler som kommer till landet. Med det sagt så givetvis är det ett problem att de som finns i vårt land och har kommit utifrån från andra länder har svårighet att ta sig in på svensk arbetsmarknad. Precis som jag nämnde i mitt anförande så satsar vi på en utökad samhällsorientering till exempel, där SFI ingår och där även grundläggande kunskaper i svenska ingår. Utöver det så har vi breda satsningar överlag på hur man ska få mer tillväxt, fler jobb. Vi har bland annat fler undantagsregler inom LAS som öppnar upp för att en större rörlighet på arbetsmarknaden där såväl ungdomar som personer med utländsk bakgrund får lättare att ta sig in på arbetsmarknaden. Så att det finns en bred flora av olika satsningar att göra för att lätta upp och öka antalet jobb på arbetsmarknaden. Vi satsar också på en arbetskraftsinvandring som är reglerad där personer kommer till arbeten direkt där det finns behov av arbeten också. Det finns många åtgärder och de finns i vårt förslag. Tack. Anneli Karlsson, varsågod. Tack för det, herr talman. Trots det så säger Paula Bio här att det bygger på att vi inte blir fler. Det bygger på att vi inte blir fler. Men vi har en åldrande befolkning och den finns redan här. De som kommer till vårt land är i genomsnitt i 30-årsåldern, alltså i arbetsför ålder och kommer att bidra. De kommer, som jag sa i mitt anförande, att bli sjuksköterskor, de kommer att bli läkare, de kommer att bli ingenjörer. De kommer att se till att vår välfärd fungerar. Men med er politik, hur ska vi trygga välfärden? Hur ska vi ta hand om varandra när vi blir gamla? Jag tycker inte att jag får svar på den frågan. Hur ska vi enligt Paula Bieler ta hand om varandra när vi blir gamla? Tack. Paula Bieler, varsågod. Tack, herr talman. För det första tror jag att det skedde ett missförstånd här. Jag sa inte att det bygger på att vi inte blir fler. Däremot sa jag att det inte ska bygga på att vi blir fler. Det är en viss skillnad däremellan.
Ja, vi lever allt längre, vi blir också allt friskare, vi får också tekniska framsteg. Generellt i det här landet så har vi inte arbetskraftsbehov, men vi har en stor missmatchning på arbetsmarknaden. Det tror jag vi alla här inne är väl medvetna om. Det jag sa tidigare är att det vi ska satsa på är bättre matchning på arbetsmarknaden, bättre åtgärder för att få till fler jobb, för att få till möjligheter att komma in på arbetsmarknaden oavsett om du är född i landet eller är född utom landet, om du är ung eller gammal. Det är den sortens satsningar som behövs i vårt land och inte att vi bygger på att vi ska ta in arbetskraft utifrån. Det är det jag menar med att vi bör eftersträva balans inom landet. Tack. Tack, då var det replikskiftet avslutat och vi går till talarordningen. Nästa talare är Maria.